Första dagen i skolan efter operation. Vad snygg väska, Nikla, är det? Mm. Känns den bra? Mm. Den hade väldigt käcka fack när du får en dator sen i skolan. Mm. Kan man lägga det i facket här? Mm. Väldigt bra. Det var en väldigt stor väska så att den får plats. Allting får plats. Ja, jag vet. Jag la in min telefon. Idag så ska jag städa ur huset igen för våra nästa gäster som kommer imorgon. Det är så sjukt kul, för vi hade ju gäster här torsdag till söndag. Och sen nästan direkt så får vi gäster som stannar i typ en månad. Vilket är helt galet. Men det är, ja, det är så Airbnb funkar. Man kan boka liksom en natt eller man kan boka 30 nätter eller längre. 36. Eller 36. Nej, men jag får trycka på knappen. Men nu ska Chloe till skolan för första gången efter operationen. Men det känns som att det går ingen nöd på dig. Du är frisk och kryva. Ja. Eller nej, jag kan inte gå till skolan. Men vet du vad? Vill jag tänka på? Julia följer med hem idag, så ska vi ut till utvecklingssamtal. Det blir bra. När ska vi ut på utvecklingssamtalet? Kvart i två, tror jag. Men, ses sen. Hejdå. Där går Halta Lotta. Hejdå. Alltså jag måste ändå säga att jag är så glad över att barnen, framförallt Hailey, har en sån otroligt fin klass. Alltså, jag tror inte att det har varit, alltså det är aldrig drama, det är aldrig aldrig som man hör att det är liksom någonting som är problem eller att det är något som är fel eller, ja men alltså som nu, så kommer Hailey då, vi är ju alltid lite sena eller lite på året, så kommer en tjej som också kom då, typ som Hailey. Då står de liksom och väntar. Och jag vet att de umgås inte normalt sett i skolan, eller så här efter skolan och så. Men utan alla är bara så goa och ja, det är väldigt bra. Väldigt bra. Chloes klass är lite rörigare och det är också tyvärr på grund av att de har en skolchef och en rektor som bara vill sabotera skolan. Ja, det låter jätteklyschigt. Men på grund av dåligt ledarskap skulle jag säga så slutar väldigt många lärare. Vilket gör att det blir väldigt stökigt. Och det är så synd, för den skolan har egentligen varit typ topp. Men där ser man vad dåligt ledarskap gör med medarbetares känsla av, upplevelse av en bra arbetsplats. Men förhoppningsvis så blir det bättre där också. Men i alla fall, nu har jag lämnat Chloe och jag hoppas att hon kommer ha det bra idag i skolan. Julia ska med oss hem sen, vilket är mysigt. Hon följer med oss hem 9 fall av 10. Alltså den taxibilen jag mötte förut, den körde så fort. Det var faktiskt nästan lite scary. Men ja, så är det med det. Men nu ska jag hem och nu ska jag till stallet och jag ska longera Calypso. För hoslagaren kommer alldeles strax och ska skå honom. Och då tänker jag att då kan han vara klar för dagen. För att så här är det med Calypso. Släpper jag ut han på gräset på morgonen så får jag inte in honom förrän på eftermiddagen. Han älskar att vara i sin hage. Men då tänker jag att då kan jag longera honom. Sen försöker jag, för det blir mycket för Hailey ändå. Med skola och 3 hästar. Så då försöker jag alltid att rasta 1 eller 2. Så det bara blir för henne att hon behöver rida 1 eller 2. Och idag blir det 1. Jag ska longera Dolly eftermiddag också. Så blir det med det. Och sen så tänkte jag att jag skulle visa lite i huset. Det lilla huset. När jag ska städa ordning och göra det fint för nästa gäster. Jag måste också åka och köpa en liten torkbinda. Men det fanns på Claes Olsson. För att det har vi ingen där nere. Och det finns ju tvättmaskiner. Och vill man då tvätta sina kläder så kan det vara skönt att kunna hänga upp dem någonstans. Men ja, nej. Men det var kul. Första gästen var helt galet nog en youtuber som jobbar med en helt annan typ av genre än vad jag gör. Och det var ju inte alls så att, och han var från Norge och sådär. Inte alls att han bokade för att han visste vilka vi var. Men så lustigt att vår första Airbnb-gäst kom var liksom en YouTube-profil. Och det roliga var att det var så många som hört av sig som följer då den här personen. Och som random, alltså det är verkligen allt annat än våra nisch. Det var så kul. Så roligt. Men ja, så är det med det. Nu väntar vi på nästa gäster och sen fick jag en ny bokning igår. Så det är till liksom in lite bokningar och det är så kul. Faktiskt, jag tycker verkligen att det är jätteroligt och framförallt väldigt smidigt. Vi måste bli bättre i Sverige på att använda Airbnb.
det är liksom utomlands är det jättevanligt, men här i Sverige är det verkligen inte vanligt. Så ah, nej, men mot stället och sen kickar vi igång den här måndagen. Måndagar är alltid måndagar och det är lite halvrått, det är 8 grader ute och molnigt, det ska komma lite regn, men ja, det behövs ju också. Men jäklar vad det exploderar med pollen och allting när det kommer regn och varit så varmt som det har varit. För det här, helgen var det typ 17 grader och sol, vilket är helt galet. Men ja, nu kickar vi igång. Det är så roligt, han hatar, det här är ändå en jättefin grushage, stor och fin och rimlig, han hatar den. Vi vill bara ner till din gräshage, men vet du vad? Först så ska vi longera. Sen ska du få gå ner i gräshagen. Taskigt, va? Puss. Alltså det märks att jag inte har varit ensam hemma på ganska länge. Först var det ju lov, sen var det operation och sen så var det vab för Chloe. Idag är första dagen jag sitter ner och bara går igenom livets alla grejer jag ska göra. Och lite lustigt för jag höll på med Kalypso i morse och sen fick han skor och sen så gick jag hem. Och när jag gick hem så började det typ ösregna och det regnar fortfarande lite och blått, så det är ganska ruggigt ut idag. Men nu typ börjar det ändå sluta. Det ösregnar inte nu utan det regnar lite grann. Jag ska snart åka ner till Kungahälla och, eller först ska jag gå ner med grejer. Jag ska städa huset först tror jag. Sen tar jag Kungahälla för att då är det klart och så kan jag köpa det jag behöver köpa som jag pratade om i morse. Och så ska jag fixa, för jag har tvättat sängkläder och torktumlat dem och ska ta ner dem till huset igen. Och lägga fram det så att det är redo för imorgon. Men det har dykt upp lite olika bokningar och förfrågningar och är det så smidigt. Och man behöver liksom inte göra något, eller jo jag behöver fixa huset och sådär, men jag behöver inte träffa gästerna. Man får liksom incheckningsinformation på i Airbnb, alltså den som startar Airbnb. Vilket geni. Sen har jag faktiskt också börjat, eller jag och Hilde har börjat virka. Vem är jag? Ja, det kan man fråga sig. Men det har vi börjat göra. Och det är faktiskt väldigt rogivande och väldigt mysigt och väldigt skönt för hjärnan. Ja, jag ska gå ut med hundarna med. Jag ska gå ut med till skogen också. Det ska vi. Men måste jag först. Ja, jag hörde om det. Jag kunde släppa ut dem en stund medan jag gör mig i ordning. Jag vill inte ha dem ute när vi hade gäster här så att det inte liksom finns någon risk att gästerna känner sig förnärmade av de här båda. Men nu kan ni vara ute en stund. Oj, det där var inte bra. Det har ju som sagt börjat regna och så har vi hållit på med våran IKEA-möbel här. Våran halvmöbel som vi kanske hinner göra grejer på lite på idag. Men så ligger det grejer här ute och de blir ju alldeles blöta. Det är inte bra. Trägrejer som blir blöta. Det är inte bra kombo. Det är faktiskt väldigt ruggigt ute idag. Nej, sätt ut med dem i skogen en stund. Först ska jag börja med lite ordning. Men kolla här så det ser en fin halmöven är. Ser den ut. Och det ser inte så kul ut nu kanske. Men det här är liksom köksstommar från IKEA. Som det blir liksom så. Och sen så blir det två överskåp här uppe. Och sen så blir det wooden wall. Det kommer nog bli skitbra tror jag. Riktigt nice. Jag visar när det är klart. Så, alltså det är så fint här inne. Nu ska jag fixa ordning här inne. Så att det blir... Jag kommer inte bädda det, men jag kommer liksom förbereda det. Så att det är fint. Ja, let's do this. Så, sängkläderna framlagda. Och ja, städet är fint. La dyner och sånt som inte kan vara ute nu. Där, och sen lite städgrejer. Så, det blir bra. Som att jag inte har tillräckligt att göra idag. Nu är jag på IKEA. För jag ska köpa det mest menlösa. Mamma och de var ändå precis här. Och så glömde vi att köpa såna här. Nej. Inte såna. Jag ska ha... Jo. Oh. Jag ska ha såna här. Så man hänger i gardinskenorna. Jag tror att det är dessa. Tänk så här fel, du kommer bara gråta. Eller är det den här kanske? Men det är helt klubb. Nej, de här är ju. Vad heter de där? Jag vet inte vad de här är. Vidga. Vidga. Ja. De ska jag ha så jag kan hänga upp gardiner. För det saknades, jag har tagit två nya gardiner ner till
De här är så gula. De har vi i vårat. Egentligen skulle jag köpt två par till sådana. Bara hängt upp i barnens rum. Så det blir lite bättre. Bättre skydd. Det får bli en annan dag. För nu orkar jag inte med det här. Men det är tur att vi är nära till IKEA. Annars hade det varit väldigt jobbigt. Nu ska vi betala den här söta. Och sen så ska jag åka hem igen. Så nu ska jag gå till stallet. Och jag vet inte vad jag gjorde av min mobiltelefon. Men jag ska först plantera ner en dahlia i en av våra zinkbaljor där ute. För att den mår inte så bra. Jag vet inte om det är något fel på den. Eller om den håller på och om den är sjuk eller skadad eller någonting. Men någonting är det som inte stämmer med den. Och då tänker jag att då ska jag plantera ner den i zinkbaljan och se om den trivs bättre med det. Jag tror också att det kan bli väldigt fint att ha den i zinkbaljan. Men det är så här lite hängiga blad. Och så syns mig för den är skitfin. Men vad rolig är. Vad är min telefon? Och så har jag det i fickan. Snurrig. Jag planterar den i den här fina zinkbaljan. Så får vi se, men ni ser, de är liksom lite trötta bladen. Här är tanken att jag ska ha en pallkrage. Och sen att jag, eller om vi tar alla tre här. Jag tror vi tar alla tre här. För jag tror att jag ska ställa de möblerna där. Jag tror vi gör så. Vi ställer dem här. Tre stycken. Och de har jag hämtat nu här nerifrån. Och även tagit med sig lite duk och lite jord som jag ska bottna med. Så jag tycker vi ställer ut det och ser hur det blir. Så här har jag då lagt i. Jag ska ju fixa ordning det så att de ligger bättre. Men alla kommer ha en duk i botten. Här ligger en dahlia. Hoppas att den pignar till den här stackaren. Och så blir det två där. Jag tror det blir jättebra. Faktiskt. Tada! Men nu måste jag gå upp med hundarna i skogen snabbt innan jag ska gå på iväg och ut på andra saker. Nu ska i alla fall jag, Hailey och Lily gå upp till stallet. Och Lily ska hjälpa Chloe med Uffa. Och Hailey ska rida modell. Åh, vänta. Vad är det? Vänta. Men jag går ju här långsamt. Vad var det? Nej, ingenting. Du ville bara inte gå själv? Nej. Nej? Och så hoppas jag att vi... Men jag tror faktiskt att vi klarar oss från det värsta regnet. Alltså i förut, det regnade så mycket mitt på dagen idag. Ja. Men jag lanserade Kalypso i morse, han var jättefin. Och han har fått nya skor. Så det var bra. Ja. Och nu... Nej, wait for me, I got little legs. Ja, men snälla rara du. Och tassa. Jag det är det som är hela, att du behöver träna. Röra på proteserna. Röra på fläsket. Nej, fläsk har ni inget, men konditionen, vi får ut och löpa. Pju! Jag är nästan här. Herregud, har du så dålig kondition? Ja, vi behöver ut och springa, har jag ju. Det kommer vara väldigt för att lyssna liksom. Ja, men jag tycker det ser jättefint ut. Sluta fis, Hailey. Hej modell, du slämmar. Men gud, du slämm. Ja, rid på. Det är bra att du kan galoppera på henne, för jag orkar då inte det. Säger du att jag har dålig kondition? Nej, kondition har du väl kanske inte så mycket, men muskler har du nog mer än, du har nog mer muskler än vad jag har. Försöker du få fram att jag är starkare än du också? Det tror jag du är. I'm strong. Ridmusklerna i alla fall, för de har inte jag.
att Dolly till exempel, henne ska vi ju sälja nu i och för sig, men hon är för svår eller för jobbig. Alltså det är ingen häst man lär sig på. Och Calypso är absolut inte det. Nej, men inte läroponjer har vi ju inte, tyvärr. Nej, jag skojar. Jag sa det till Lena, för jag tänker på Anna, du har dansat och sådär. Jag menar, det krävs ju att det är den som är ledare, för att det sitter på varje. Visst, absolut. Ja, för att jag älskade ju ridskolan och vi lärde oss ju hur mycket som helst. Men... Ja, men alltså de lär sig ju ingenting. Alltså jag skulle bli så fruktansvärt glad nu om ni som kollar gick in och klickade på prenumerera-knappen. Det räcker att ha ett Google-konto. Och om inte ni har det själva så kanske någon av era föräldrar har det. Nu ska ni inte tjata på era föräldrar. Men skitsamma, om ni vill det. För att vi är nu i typ så här 15 000 ifrån 200 000. Och det är så himla kul om vi kunde komma upp i 200 000. Ja, men alltså det hade bara varit kul och jag blev jätteglad. Så om ni vill, klicka gärna på prenumerera-knappen för att det skulle göra mig väldigt glad. Det är så sjukt att jag går med mössa. Okej, det kanske inte är så kallt, för det roliga är att jag går i mössa och Birkenstock. Men jag älskar de här skorna, det är sådana här året runt skor. Men... ja, nej, väldigt skönt, väldigt skönt. Men nu ska jag se med hur jag ska göra med jord och vad vi ska odla där. Men tomat känns som en självklarhet. Och jag skulle också vilja sätta en spaljé som jag har köpt för att göra ärtor. För det tycker jag är så himla gott. Eller så här sugar snaps. Och sen så blir det kanske lite smultron. Men jag har av erfarenhet så tycker inte jag att det blir så bra med jordgubbar och smultron. Så jag satt ner några i det vilda nere i rabatten med lilla huset. Där det nu också håller på att komma på tulpaner äntligen. Men gud, alltså jag känner av pollen så mycket. Ni får gärna kommentera om ni känner av pollen mycket. För jag tycker det känns som att det bara exploderar. Kom nu, ut. Men verkligen mycket. Jag drar ut hela skiten här nu. Oj då. Det är väldigt mörkt här inne. Men pappa, gå tänd. Gå tänd. Har ni katten här ändå? Nej, katten kom. Pappa, gå tänd. Tänd, pappa. Tänd. Det går inte att tända, vi har inget ljus här inne. Bara. Det är alldeles för mörkt. Jag kanske är dags att sätta upp en takbelysning i det här rummet. Jag vill ha kronprinsessakrona. Mm. Det är sådär bläddlar ett skor imorgon. Jag vill inte ha någon bläddlar. Jag vill inte ha någon bläddlar. Den har moon boots. Den har moon boots, ja. Åh, det är så läskigt. Den har börjat tugga lite på sin arm här för att den skorpan börjar klappa. Jag låg i min garderob och miaua för den är satt fast i summa tassen. Oj då. Ah ja, ska ni sova nu då? Diamonds in the sky! Mm. Nej, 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 Rut, du ska inte ligga. Nej, hopp ni. Du är smutsig också. Du får kärlek. Du har dratt av Mandy sitt fästinghalsband så du kan börja sälja pussar på alla som går förbi för att köpa ett nytt till henne. Vem feser ut? Hon låter som den. Nej, men du känner väl det luktar. Nej, hon fäller som tusen. Du ska inte reta ut för att det kommer en prutt då. Nej, det är bra att fisa. Hon fick fara och rut. Mm. Vi måste göra ett rekommend för min deo. Vi ser den där, den står där. Rosa är bäst. Mm. Kan inte jag sova och säga varandra idag? Absolut inte. Ni ska sova, för ni ska sova för länge sen. Så, nu är det dags att avsluta den här vloggen. Och jag hoppas som sagt att ni har tyckt om den. Återigen, om ni vill, klicka gärna på prenumerera-knappen så blir vi dunderglada. Alltså, ser ni hur blek man är? Nu använder för sig jag 50 solskydd alltid, nu är ingen brun utan sol. Jag kan varmt rekommendera för att inte bränna sig i solen nu när våren kommer, om man ändå vill vara lite brun och liksom sådär. För jag upplever att man faktiskt känner sig lite, lite piggare när man är lite... mer färg i ansiktet. Så brun utan sol, guld. 50 solskydd och brun utan sol. Då är man i hamn sen.
Men tack för att ni tittade på den här vloggen. Glöm inte tumma upp den om ni vill. Och var rädda om er, så ses vi i nästa video. Och jag hoppas att ni alla mår bra. Och är rädda om er och ta hand om er.